Står utanför ett nedlagt postkontor. Tomme, vänd du på Äslaje eller där dig nog kallde Coop. Skulle huset se skummelt ut, där höll på detta nu. Där byggde jag vax upp i, och där här jag har rätt till. Om jag sviktar aldrig, för när dag är fest på samfundshuset, då är allt som det var för. Samme lyden, samme bygdarhulpen som är så glad. Någon prövar febrilsk och blir slått ner. Någon dansar och andra går på knä. Bakom butiken låg Sparebanken Väst. På bedehuset var det alltid 17 maj fest. Och man hade en länsman som ringde, han sa mopeden måste hemma idag, för han hatar att ge böter, och då spelar han lite på lag. Och vi sviktar aldrig, för när det är fest på samfundshuset, då är allt som det var för. Samme lyden, samme bygdarhulpen som är så glad i. Någon prövar febrilsk och blir slått ner. Någon dansar och andra går på knä. Ja, når vi har fest på samfunnshuset, då är allt som det var för. Samme lyden, samme bygdarhulpen som vi är så glad i. Någon prövar febrilsk och blir slått ner. Någon dansar och andra går på knä. Na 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 na. Da er her med høyre.